Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Farming Simulator 19 här på min YouTube-kanal. Vill du prenumerera på prenumerera-knappen du som är ny? Du kan klicka på prenumerera-knappen. Och glöm inte att klicka på ringklockan. Kan vi nå 100 följare, då blir jag jätteglad. Så, snart är vi uppe i det målet. 100 följare är vi uppe i. Så, sen ska vi slå ett nytt rekord. Men nu tänkte jag att vi skulle hoppa in i Farming Simulator 19. Så nu får ni haka på och... Ska vi se hur det går för åken och sånt. Min nya åker. Och du som sitter på Facebooken, du kan ta och skriva och ställa lite kommentarer om du vill. Eller ställa några frågor. Så det är bara att ställa dem till jag. Då ska jag försöka svara så gott jag kan. Ska vi se vad vi ska hitta på denna dag. Ska se om åken är redo att fixas till kanske. Det ska vi hoppas på. Så där ja. Och här var det natta. Och vi ska se, vi ska... Så, då är det morgon. Ska
Vi ser hur det går för åken där jag har på nummer 17. Grow. Ja, där ser det bra. Ja, den är snart. Jo, vi ska ta den där. Sen ska vi... Nu har jag denna traktor då.
eftersom det behövs drås någonting till djuren. Då ska vi se vad vi ska...
Så. Så, då ska vi åka och lämna det här släpet, så ska vi försöka se till så djuren får sig någon mat.
som hästarna behöver måste få starta. Om ska vi se om den där går att strå.
Så, då ska vi hämta en annan traktor. Då behöver vi fylla på lite vatten till djuret. Nu ska vi se. Nu ska vi se hur det går för planteringen.
Så, då har vi fyllt på vatten. Då ska vi börja på att ge fåren vatten. Nu ska vi åka till hästarna. Åka till korna och ge dem med lite vatten. De behöver lite mer vatten. Vi lämnar den här då.
Så. Hunden måste ju få mat. Jajamensan, det var allting som jag hade tänkt att visa för idag. Men tycker du om den här videon som du satt och såg på, då kan du ta och klicka upp en, ska vi se, då kan du klicka upp en tumme upp. Skulle inte du tycka om den här videon, då kan du trycka ner en tumme. Eller varför inte följa mig på Instagram och följa mig där. Ta kontakt med mig där. Och surra lite grann. Men nu tänkte jag ta och tacka för mig. Och sen så ses vi. Och sen på återseende. Bye bye. Så ha det så gott där ute. Så ses vi snart igen. Hej.